Du kan se Bluey varje dag på Disney Junior. Men nu ska vi njuta av ännu ett magiskt ögonblick. Det är en vacker dag, men parken känns inte som den mest spännande platsen att vara på. Helst skulle de vilja ge sig ut på äventyr. Något lite vildare. Kommer deras dag bli som planerat? Kan du leka med oss nu då? Okej, fast jag är nog lite för stor för att leka i de här. De är för barn. Men Blueys pappa, kan vi inte gå ner till bäcken? Ja, jo, vi kan väl gå till bäcken då. Låter det som en bra idé? Ja! Tror jag. Det är verkligen mycket skog här. Tackar. Ja, akta er för hoppbjörnar. Hoppbjörnar? Du skojar väl? Ja, jag skojar. Fast ni måste akta er för ormar. Verkligen många insekter här. Ah! Vad är det där? Det är bara en igel. Blopp! Ja, oroa dig inte. Den vill bara äta ditt blod. Vi kanske ska gå tillbaks. Det är inte lika många iglar på lekplatsen. Åh, fast det finns inte lika många såna heller. Wow! Ah! Marken är mycket ojämnare här än på lekplatsen. Ah! Gick det bra, Bluey? Mitt knä. Får jag se? Ja, ja, okej. Det är bara att hugga av benet då. Åh, nej! Vadå? Du behöver väl inte två? Bäcken! Oj, bäcken är ju underbar. Fast det finns en ännu finare plats där borta. Jag brukar leka där när jag var liten. Okej, då stenhoppar vi! Usch, en del stenar är vassa. Ha inte bråttom. Och se upp för dem som är vingliga. Den här är vinglig. Ja, den är vinglig. Och de som är gröna är halkiga. Jag svalde lera. Vad kan hända? Lite lortresa i magen. Bäcken är underbar ju. Den är så ljuvlig. Jag är inte rädd för den ett dugg. Hörrni, jag tror jag börjar vänja mig att vara här. Bra där! Det är gjort, Mackenzie. Är du med, Bingo? Ja. Din tur, Bluey. Det är ganska långt. Okej, jag räknar till tre. 1, 2, 3. Hoppa! Det är för långt! Kom igen, Bluey. Det är bara som att hoppa från ett får till ett annat. Vi hoppar inte på får, Mackenzie. Gör ni inte? Du klarade, gumman. Var modig! Bäcken är underbar! Bra! Jag klarade det! Ja, du klarade det! Ja, jag klarade det! Inget slår nya äventyr och att njuta av dagen tillsammans med bästa vännerna. Fortsätt titta för fler magiska ögonblick. Och kom ihåg att du kan se Bluey på Disney Junior.